Hej! Vänta, jag tänkte att vi först skulle kolla så här. Vet du okay. vad man ska säga då? Okej. Okay. Det vi försöker nu är att synka ett intro. Hej och väl... Okej. Hej och välkomna till Dunderspelar! På julafton! På julafton! Det är julafton i alla fall. Gud vad kul med jul! Det är kul! Kolla Maja, hon är fortfarande en fucking savage. Kolla på ja. Henne. Kolla, men vänta, jag tycker det är jul. Så just nu slänger vi in varsin tomteluva på de där två. Ja! Vad fint. Oj, sitter han och sover där? Ja, han har brutit nacken, eller vad? Alltså den där polisen suger jättemycket. Där fanns det några bilder och nyckel. Oj, en lapp från polismästaren också. Vi kollar här. Bilden visar ett skepp som ligger för ankar. Det där var lite den vi fick. Vi kunde den där fyra. Det är en bild av ett hus och i fönstret står en julgran. Det är en bild av ett hus. I fönstret står en julgran. Oj oj. Det är en bild av ett hus och i fönstret står en julgran. Vad ska vi göra? En bild på ett hus. I fönstret står en julgran. Okej. Vi måste klara det här nu. Så här gör vi. Jag måste veta vad Mr. X har med allt det här att göra och vad polismästaren har. Nyckeln. Containern är låst. Tänk om vi hade en. Yeah! Är ni okej? Ja, det är bra med oss, men dörren är låst. Vem säger det? Vem är det? Detta är Mr. X. Ah! Jag har spanat på containern ett tag. Jag kan inte få upp dörren utan nyckeln. Stanna där så hämtar Nej. Jag polismästaren. Han har låst. Han låst in dem på riktigt. Det här är ju en frame-up! Han är borta. Vad ska vi göra nu? Vad som händer? De Mr. X låser in dem där i. Kan så kommer polismästaren, kommer de han tro att de har stulit alla julklapp. Oh my god, mind. Rör ingenting. Blow. Litar vi på Mr. X? Vi måste ju röra knappen. Så det blev ingenting. Inte din mind blow. Ja, men det här är ju psykologiskt. Mr. X är rör ingenting, men vi kan inte lita på Mr. X. Vi måste trycka på knappen. Som sagt, mind blown. Ni har aktiverat automatisk transport. Destination lastrummet. Var god dröj. Kan vi? Oj. Shit, de här. Oj. Han sa precis vad han hade gjort. Välkommen till lastrummet. Ni har aktiverat säkerhetssystemet. Var god dröj. Det där lät inte så kul. Som en säkerhetsåtgärd kommer lokalen att förseglas inom kort. Lokalen måste utrymmas innan dess. Ha en bra dag. Varför? Oj, det är på tid. Skynda verkligen. Nej, dörren ligger ju runt hörnet. Vi är doomed. Nej, det kommer vara ett julmirakel. Nej, det kommer vara ett julmirakel. Nej. Nej, det är en sekund kvar bara. Det är fel. Nej. Ja! Yeah! Nej! Jo, kolla. Alltså, det... Nej, jag tror... Nej, alltså Adria, du vet ingenting. Du har sagt sen början. Alltså, du kommer inte hitta tillbaka dig. Ja, men hur hjälper vi då? Nej, för jag kommer... Nej, det var ju neråt, eller? Jo, jag vet, men först gick jag ju upp. Gå bara uppåt hela tiden, eller bara neråt, eller bara... Så vi försöker bara gå åt höger nästa gång. Och sen nästa gång bara åt vänster, och sen nästa gång bara uppåt, sen nästa gång bara neråt. Det här kan inte vara så. Yes! Nej! Fan. Ja! Vi slapp göra så! Trodde nog att det var du, kapten Bredsida, som låg bakom. Det är precis, vi trodde det hela tiden. Ja. Det var ett riktigt irriterande störningsmoment i min storslagna plan. Va? Ska han slåss mot dem nu? Vänta. Nej, aha. Inte ner dit igen. Nej, nu ska de slåss här och det är Maja som gör det. Hallå, märkte du vilken puss i Jaja. Lasse är? Han bara sprang iväg. Käka den där. Nej! Du ska ju träffa honom, ja, inte ens. Den kommer fuck shit up. Där! Hej, ni båda sök. Alltså shit. Hej du, Bredsida. Finna fuck shit up. Oj, vad livet tog fort. Nej, vi kolla, en träff på honom tog. Du, jag har ingen skuld kvar nu. Lobbar vi den här. Nej, Adrian. Han är ju sämst ändå. Den där kommer vara mörda bollen. Men vad gör du här, Leopold? Jag hade vägarna förbi, kan man säga.
Vänta nu. Mr. X. Är det du som är Mr. X? Nej, men Leopold är så äcklig ju. Det är jag som är Mr. X. Ni har fått mig att inse att det är bättre att vara på rätt sida av lagen. Lasse Maja var det roligaste spelet och vi är jätteglada att ni har velat följa med oss hela december, alla 24 dagar fram till jul nu. Jätte vad säger man, stort god jul kan man säga. Jättestort god jul. Jo, men alltså stort verkligen så här. God jul, det är julafton. Ja. Och ja! Tusen tack för ert stöd. Vi syns nästa jul med ny julkalender. Ja, och ja, tills ja, dess ja, så kan ja, ni kolla ja, på ja, andra saker på Dunderspelar. Tumma upp det här om ni har gillat våra julkalender. Prenumerera jättegärna om ni vill hålla tvärkoll på vad vi släpper. Så hörs vi framöver.